Mitt bästa moment är att jag kissar din flaska idag under sändningen. Vi skulle inte säga det. Ursäkta, men nu måste du ju berätta. Jag var väldigt, väldigt kissig. Det var mellan bidrag 8 och 9. Jag kunde inte gå på toa för det är så långt i toaletten. Pernilla, min scenchef, hon tog fram en flaska dirren. Hällde ut vattnet. Jag gick bakom, mötte Cornelia Jacobs. Var tvungen att titta ner för jag blev så stressad. Och kissade lite snabbt. Jag var tvungen, I had to go. Vart är den flaskan nu? Den är undanläktad. Där, och jag tror att den ramlade precis innan jag gick. Men det spelar ingen roll, det tänker vi inte på. Det är sånt som händer. Mitt kiss luktar så gott.